Nästa komponent jag tänkte titta på är en combo box, det vill säga en slags drop-down-meny. Den hittar vi under komponenter, precis som tidigare. Components, User Interface. Och här har vi vår combo box. Och så börjar jag klicka och dra ut den på min scen när jag vill ha en sådan. Det intressanta med en combo box är när vi tittar på properties för combo boxen och under component parameters. Och framförallt här data provider. För det är här vi lagrar all informationen om våra valalternativ. Och det gör jag genom att klicka på pennan här. Och jag får då upp ett litet fönster där jag har mina olika alternativ. Det som står på label, det är det som kommer att visas för användaren. Data är informationen som Flash använder sig av oftast. Och i det här fallet så kan jag börja skriva vidare bild 4. Och informationen som Flash är intresserad av är 4. Och så lägger jag till en femte också så att jag har för alla bilderna. Döper den till bild 5. Och datan är ju 5 eftersom det är bildruta 5 vi vill att ska gå till senare. Så label, det som användaren ser. Data, det som Flash använder sig av. Nu kan i allhetens namn Flash användas av labeln också. Men många gånger vill vi kanske använda oss av just siffror istället för text. Och det finns vissa små fördelar med det. Som i det här fallet när vi faktiskt vill hoppa till en viss bildruta. Om vi då tittar på koden för en sån här combo box. Så den skiljer sig på vissa punkter från den kod vi sett tidigare. Men när vi börjar med de enkla gemensamma sakerna. Så lägger vi till en event listener som vanligt. Men vi vill inte nu reagera på en musklickning utan vi vill reagera på att den här drop-down-menyn förändras på något sätt. Och då har vi en typ av händelse som heter event.change. Och så vill vi skapa en funktion som vi döper till drop-down-funktion. Så skillnaden här mot tidigare är att vi fångar upp en annan typ av händelse. Inte en musklickning utan att någonting förändras. Och så skriver vi vår funktion. Och det här är av typen event och inte ett mouse-event. Om vi tittar här uppe i min URL-knapp så är det en mouse-event.click. Och vi kallar den mouse-eventen för event med litet e. Av typen mouse-event. Men i det här fallet med vår drop-down-meny så är det inte en mouse-event vi hanterar utan en vanlig event med stort e. Och det här eventet med litet e är namnet på vår händelse. Och i vissa fall, framförallt när man kommer in på mer avancerad ActionScript-programmering, så är det intressant att använda sig av information om vad som skickade den här händelsen. Men just nu så ignorerar vi det totalt. Men det viktiga är ändå att ange att det är en event och ingen mouse-event. Gör vad med oss vingar. Och så skriver jag .goToAndStop för att vilja att bildspelet ska gå till en viss bildruta och stanna. Men sen är frågan, hur vet vi vilken bildruta vi ska gå till? Jo, vi vill ju prata. Den informationen finns i bildlista, det vill säga vår drop-down-meny eller combo box. Och det bestäms av selected item. Och det är ett sätt att komma åt det menyalternativ i den här drop-down-menyn som är valt. Så det valda föremålet selected item i bildlista. Och ni kommer ihåg att varje alternativ hade en label och en data. Och det är data vi vill använda i det här fallet. Slutparentes, semikolon. Så på det här sättet når vi alltså vår drop-down-meny med selected item, det vill säga det valda alternativet, och dess data-information. Och datainformationen var ju 1, 2, 3, 4 eller 5. Så det är emot samma sak som att det skulle stå i bildspel.goToAndStop.
1, 2, 3, 4 eller 5 beroende på vad som är valt i den här drop-down-menyn. Så vi kan bara ta och provköra det här och se hur det blir. Framåt och bakåt-knapparna fungerar precis som tidigare. Och här har vi vår drop-down-meny. Jag väljer exempelvis bild 3. Och då hoppar jag direkt till bild 3. Så att på det här sättet har vi gjort oss en ganska enkel men användbar drop-down-meny.